när han spelar FIFA. Sover och drar dåliga skämt. Vem skulle glömma passet vid en utlandsresa? Nej, det är givet svårt skulle jag säga. Ja, det känns ganska givet. Ja. Stefan Edberg. Ja, definitivt. Han har ju glömt bort 14 tisdagar idag, det är 11.30. Vem skulle glömma bort vart man har parkerat? Kan det vara så att det finns en story bakom det här? Jag skulle köpa på vita shorts istället i Victory Golfen med schysst framtid. Så jag tog bilen ner på stan och parkerade på Domkyrka och Esplanaden. Sen sprang jag ner till H&M och köpte på vita shorts. Man är i smålänning som man gick till H&M. Och sen så hittade jag tillbaks. Så jag tog en halvtimme utan bilen igen, så jag var sen ut till Victory Golfen för att jag hade parkerat bort bilen. Vem har bäst målgest i laget? Jag vet inte. Andersson körde i flygplanet 80 meter långsida efter 4-0 Bayern hemma. Eller var det? 4-0 Bayern hemma. Det var rätt snyggt tyckte jag. Det var en bra målgest. Ja, man är duktig. Den som har bäst är annars i Jonneby på träningen brukar jag annars hitta på en del. Ja, det brukar jag faktiskt. Ibland vill han ju på knä mot läktaren. Tom läktare. Mot tom läktare vill han på knä. Läkar att det är fullsatt. Ja. Den här tuffan. Vem har sämst klädstil? Sämst klädstil? Oj, det. Bäst har definitivt Herman. Bäst har Herman. Det är ju $1,000 outfits varje dag där. Ja, det är nästan så vi vill prata om han istället och hans klädstil. Ja, man måste ändå lyfta fram att Herman anklär sig riktigt snyggt. Det är oj. Vem är bäst på FIFA i laget? Oj. Det måste vara någon som har mycket tid, tänker jag. Jag tror väl Jösen är bäst, men han är ju bandycross. Jo, han borde ju vara. Annars är det ju horribelt av honom. Ja. Jag hörde att han har kollat klart Netflix också. Ja, det finns inget för han att göra. Han har kollat alla avsnitt av allting på Netflix. Det är klart, det är Jesper. Ja. Vem skulle kunna sova kvar i omklädningsrummet efter en sen bortamatch? Jag vet att Max har gjort det en gång. När bandym dagen efter. Max Mårtensson. Det måste vara någon som bor långt bort. Kasper skulle kunna. Nu jobbar jag med. Han tycker det är att åka buss har hört. Jag tror att man ska kunna övertala Kasper till att det var en bra idé också. Vem har sämst musiksmak? Oj, det är svårt. Jag har jättedåligt musik. Men vi har rätt tråkig musiksmak. Ja. Vi har ju bara en sorts musiksmak i vårt lag och det är ju skoter. Joel har ju försökt att byta lite till lite sånt som kanske skulle vara nytt och så. Vi gick inte hem. Nej, nu har Griffith tillbaka skoterlistan. Vi är lika dåliga allihopa. Ja, jag skulle faktiskt säga det. Vem skulle kunna komma för sent till en match sannolik? För det första så har vi faktiskt en som skulle kunna glömma bort att vi har en match. Vem? Säg en namn. Jag tror Danny kan fylla i där med namn. Stefan Hill. Ja, det var självklart. Vem dansar oftast i omklädningsrummet? Vad enkelt va? Henrik Kjellson. Ja, jag har en målvakt som gillar att dansa. Ja, gillar att dansa. Sjunger jag så fan. Jag tycker han dansar ganska bra faktiskt. Ja, han är. Han tycker det själv. Ja, jag vill säga väl det. Vem sover mest? Oj. Men jag tror Jesper Jonsson mot honom. Det är en trött män. Ja, han är proffs också. Han är ja, vad spelar det? Jesper Jonsson spelar FIFA, kollar Netflix och sover. Och så. Ja. Jag tror tänk om han hade kunnat haft det så. Oj. Vem drar sämst skämt? Han minns jävla roliga grupp. Ja. Men nog ser det ens roligaste lag, tror jag. Självklart. Nej. Jösen har ju roliga skämt. Han är ju sitta hemma på dagarna och googla skämt. Ska han få röra med mig? Ja. Han spelar FIFA. Sover och drar dåliga skämt. Ja, det är Jesper. Ja, det är Jesper. Jesper får vara. Ja, får vara.